Hejsan! Det finns massor av sätt att röra på sig och ha roligt tillsammans med sitt barn. Och bolllekar är ett. Därför vill vi visa några sådana. Det finns bollar i olika storlekar och med olika färg. Och som du hör kan de låta olika. Här föreslår vi att vi använder en stor balansboll. Börja med att ha barnet i ditt knä och låt henne upptäcka bollen. För att hjälpa till kan du hålla lätt på barnets underarm och styra armen mot bollen. Sätt dig sedan på knä, nära bollen, och lägg ditt barn på mage, på bollen. Håll en hand på hennes rumpa och din andra hand på barnets axel. Då har du bra kontroll. Rulla bollen lite framåt och sen tillbaka. Då tränar barnet sina rygg- och nackmuskler. Vi stimulerar även balanssinnet genom gungningarna. När bebisen sitter kan du sätta dig nära och använda en boll med bjällra. Banka på bollen så att den låter lite och putta bollen till henne. Flytta på dig och låt bollen komma från olika håll. Ta fram er balansboll. Visa barnet hur han kan omfamna, lyfta upp och kasta bollen. Sen kan ni turas om att studsa bollen till varandra. Vid studsen ger bollen ljud ifrån sig. Om barnet inte lyckas få fatt på den kan han få leta rätt på bollen med hjälp av ljudet. Den här övningen tränar kroppsuppfattning, smidighet och lite styrka. Dessutom har ni kul ihop. Nu är det dags för fotboll. Ställ upp två stolar med ryggstöden mot varandra så att de bildar ett mål. Börja med att låta barnet känna in var målet är. Utrymmet mellan stolarna ska vara så brett att barnet nästan kan nå båda stolsryggarna samtidigt. Sparka bollen mellan er. Leken är perfekt ute på gården, mellan trädgårdsstolarna. Nu har du fått kika på några bollövningar. Vill du få mer inspiration för att kunna skapa rörelseglädje tillsammans med ditt barn så kan du läsa det skriftliga materialet Rörelseglädje och hälsa 1 och Rörelseglädje och hälsa 2. Där hittar du massor av tips på lekar och aktiviteter för barn och ungdomar med synnedsättning i åldern 0-18 år. Det var allt. Tack för att du tittade.